angeläget att få upp en diskussion kring hur kulturnämndens ordförande agerar. Den kontroversiella gatukonstnären Dan Park, som tidigare dömts för hets mot folkgrupp, har satt upp en parafras på Eurovisions offentliga logga, men med texten Jews are none och Burn Israel Burn, och klistrat in Daniel Sestrajcics ansikte i bilden. I pressmeddelandet från Nya Moderaterna hänvisar man till dessa bilder och menar att kulturnämndens ordförande sprider en negativ bild av staden. Tycker du att det är lämpligt att man går ut med ett sånt här pressmeddelande där man antyder om att de här affischerna att Vänsterpartiet skulle ligga bakom det på något sätt? Vi har inget ansvar för hur en enskild ledamot formulerar sig. Nej, det har vi inte. Reporter här var också Kenneth Sundin.